etla. Ha? Du larmar etla. Det gera bilar. Nei, Jo. ikke min. Nå så skal vi motoren. Nei, du mener en elbiler. En kvæt. En elbiler, ta larmer ikke. Okej, men ordentligt bilar det går en neckshoulder. Nei, nekre elbiler kan akkurat køra 240 km i timen. Som vanliga bilar kan köra shouldern till. Who cares? Du lukkar bare lov å køra 30-40 km i timen. 30 bant utenfor her. Men elbilar är såna neck dyrare. Nei, det kostar nøglunda det samme. En VG-frukt. Plus, du kan spara upp till 5 000 kroner på brännävning om året. En VG-frukt. Lika mycket där dolka nekv minne. Det kan väl vara, men alltså batterien är halta 8. Ha? Det kan halta igen i 8 år så vill jag inte nöjt. Men det halta mega stort här du körer. För att tåsa dem. En elbil kan köra mellan 200 till 500 kilometer och på ena löjking. Men du kan bara inte lua där näkrast henne. Jo, jag kommer fler stund. Annars ska jag spela lön hemma med och svävor. För att de körer alla notterna. Så sväv de dagen. Vanlig bilar näcktryckare. Nej, det är inte. Här är det näckpennare. Nej, det är inte. Här är det näckkolare. Här är en freaking Tesla och du röntgen är bara nu. Ja, man kommer faktisk nek langere via någon freaking elbil. Trust du mig ikke? Så burde du kanskje lykke for inn og tjekka årskursskiftet. Årskursskiftet.